Välkommen till min lilla serie Nyfiken på. Jag heter Thomas Gustafsson och har väl lite anknytning till trave. Har i alla fall haft. Varit amatörkusk och amatörtränare. Och haft lite både bra och dåliga hästar genom åren. Men jag har kommit som lite grann på kant med det. Har inte möjlighet till att ha någon häst nu och inte heller kunna köra någonting. Då tänkte jag att då åker jag runt och träffa lite travkompisar, travmänniskor som jag har stött på genom åren. Jag börjar så i alla fall med sådana som jag känner. Och idag tänkte jag åka och hälsa på Björn Persson utanför Matfors Storjorden som håller på och utbilda sig eller på travtränarkursen. Han ska bli proffstränare. Han har haft ett ganska bra år i år. Har tagit 5 segrar, kusksegrar då. På 37 starter tror jag det är. Så att han har en segerprocent på 14%. Och det är ju ganska bra. Han har kört mest egna hästar och sådär. Så att, ja, det måste man väl säga är hyfsat. Så nu håller han på och travtränarkursen så att säga. Så han får bli proffstränare. Men ja, jag är ju i alla fall på väg till han nu så att ja, vi får se vad som händer när vi kommer fram. Ja, det blir lite spännande. Ha det gött, så ses vi när vi kommer fram. Tjena! Du vill ha en kopp kaffe först? Ja, vi tar en kopp. Är det bra? Ja, tycker jag. Själv då? Ja, det är så här. Det är ju gänget. Livi National. Här står en dubbelmiljonär. Ja. Det är Barkin. Hej. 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 Ja, det är bra du. Hej för hjärtat. Ja. Tjenare, Thomas heter jag. Ja, jag ska filma er lite grann idag. När ni... Ja, jag hörde det. Så ni gör rätt. Ja, blir instruktionsfilm. Ja. Ja. Nej, det är lite skoj. Det är nya stjärnan där. Jävla fräsa. Ja. Ja, jag ska släppa ut. Ja. Ja, det är fint. Ja. Yes. Men du har inga kallblod eller? Nej. Jag är för dålig för det. Nej. Hon är roligare att hålla på med. Ja. Ja. Men är hungrigare att säga. Ja. Nej, jag har väl inte kört så många. Jag har kört 7-8 lopp med kallblod. Ja. Nej, jag vill... Det är ganska hård konkurrens där. Det är ju det. Där håller jag med vagnarna. Ja. Han brukar stå med huvudet och mamma så annars. Ja. Han behöver väl inte ha på sig täcke tror jag idag. Det kommer inte bli någon nederbörd. Nej.
Vi är uppe över då, du har fått en snö. Ja, det var jävligt mycket där. Ja, jag... Jag bor i... Det gör man inte ofta med en 4 månaders... Nej. ...häst. Vad fin. Ja, det är jättefint. Nästa parken hoppas jag. Ja. Alltså, jag hoppas att den här ska springa för mig upp. Ja. Det blir tråkigt. Ja, det blir inte så kul. Vad var den här skulle heta då? King John Richardson. King John. Ja, den är lika eller klar. Ja, det är klart. Det var ett bra namn. Ja. Det där då? Är det Ramon Ruf? Ramon Ruf. Ja, då går vi. Jag öppnar dörren igen. Ja, det är fel. Ja, det är ledsamt när det är sånt här före. Ja, det är tråkigt här. Fast nu har det inte frys än, men fan när det blir. Ja, det blir så snörigt. Det är bättre om det fryser på tidigare. Ja. Det här är ju trav i alla fall, det är bra. De stärker hovlederna när de går på det här. Tror och hoppas det. Ja, då selar vi på. Då selar vi på. Men det har gått ganska bra kört i år. Ja, det har gått jättebra. Men det är första året jag liksom haft tid att kunna träna riktigt och göra liksom under det upplägg jag har tänkt på sådär. Då. Annars så är det ju, har man ju anpassat sig mycket till mycket annat. Ja. Så har jag ju 2 hästar som funkar bra i det här konceptet som jag har. Och så, jag gillar ju svåra hästar, det är de jag får till. Eftersom jag inte har haft så mycket pengar. Så har man fått köpa billiga hästar och så man har sett någon kapacitet i att försöka plocka fram det här. Ja. Och det är ju bra då när det lyckas. Ja, exakt. Det är roligt. Det är ju så, man får ju en viss sorts vana av att hantera de här som är besvärlig, men grunden i mitt häst det är att vara snäll med dem där. Ja. Och då får de förtroende för den och då kan man ju nästan göra vad som helst med dem sen. Ja, det är skönt. Ja, det är det som är viktigt. Men det är ju, det är inte så lätt. Man kan ju alltid köpa sig till en viss framgång, men grund och botten handlar om vad man kan som hästmänniska ändå. Ja. Om det ska fungera. Så är det. Kom här då. Kom. Kom du. Det är trångt där, har de inte litat på att jag gör rätt nu, då har de ju inte gått och ställt sig helt. Nej, kan jag ställa mig? Ja, du får stå vart du vill. Det finns en stängd dörren bara så. Fast. Jag har ju blivit hästrädd jag på äldre dag. Jaså? Nej, ja. Nej. Nej, det är väl ganska lugnt på det. Ja, det är kul där. Det var ett tag sedan man luktade på hästarna. Ja. Men det var ju... På Gävle där var det ju med om en incident. Ja, precis. Det var ju Alice där också. Ja. Har hon gått omkull då så har jag ju inte levat nu. Nej, det såg lite otäckt ut. Ja, det var ju det. Hästen framför gick ju benen sär på bara och så drog han ju tvärstopp. Och det gör man. Sitter man med långa tömmar, det är ju svårt kanske. Ja. Och få kontroll på hästen direkt. Så det var väl det som hände. Och då... Alice var ner på knäna, men hon lyckades ju hålla balansen och kravla stopp utan att ens att galoppera. Så hon höll sig. Jag fick aldrig registrera någon galopp på det, men det var otroligt nära ögat. Ja. Jag lyckades ju styra sidan liksom så att och få stopp på honom. Men... Ja, det var... Jag körde ju barfota då, det gjorde han också bak då. Jag såg ju från start att det släppte ju lite grann, så jag fick ju hålla i honom mer då. Ja. Och har man inte koll på det här då kan det ju... Kan det bli så där. Ja. Ja, det är otroligt egentligen att det inte händer mer igen. Ja, så är det. Men de flesta är ju jätteduktiga att köra liksom. Så. Ja. Så är det. Och det är ju kul det. Såna gånger. Ja.
har lite tur det. Det var lite typiskt, det var första gången jag skulle köra barfota med henne och, ja. Och så skete sig. Men det har ju, hon har gått barfota två gånger sen också. Det har ju gått. Det har gått bra, så satt jag fast på Dannerom, allt kvar, blev fyra. Tog mig ut, kanske lite snävt i sista, men jag fick ingen böter. Nej. Och så sen loppet efter, då vann hon ju på 2,6. Man ska ha lite tur ibland. Så är det. Hon var lite svullen i benen så Hanna, men hon har inte hittat någonting. Jag hade ingen bandage på henne i natt. Men nej. Nej. Jag vet, jag går i leran så här, det är väl det som ställer till det. Har du fått en gralla eller? Ja, det är väl mest att jag har fyllt i, tror jag. Så det är väl något sål på en gitaktig kanske. Ja. Men det är inget större fara, det var ju borta, igår kväll var det ingenting. Så fick jag ju lägga på en sula för hon blev lite tryckad på. Ja. Så att jag fick lägga på en sula. Ja, skor jag allting själv. Ja. Eftersom jag är noga med vinklar och sånt där och vill att det ska vara på mitt sätt. Så då, ja. Då kan man inte själva skylla på någon annan än sig själv då. Nej. Men det går till helvete. Ja, så är det. Sen är det ju bra då, som alldeles har ju varit helt och tokig och så har jag förmånen och turen att ha Kenneth med mig då. Ja. Kenneth Olsson hjälper mig och kör. Och det är ju perfekt att ha folk som är hästvan och tycker det är roligt. Så vi kompar vi bra lag, han följer med när vi tävlar och hjälper till oss, selar och donar på. Ja, det blir lite roligare för hästarna att träna. Ja, det blir det. Det är tråkigt att träna ensam. Och framförallt om de är lite särskilt, lite har sina egenheter, då är det ju bra att kunna vara två och lägga upp det. Som Kenneth har ju varit försökt kaninan mer eller mindre dödspilot. Alice var ju hopplös i början. Ja. Då fick han ju ta emot henne i ryggen liksom. Med hjälm och hålla emot honom när hon låg på. Då. Så hon lärde sig till slut att han ska inte springa över dem som är framför. För i början var det väl lite så. Jag kör quick hitch hemma. Ja. Jag har gått över på det. Ja, mer eller mindre. Jag har ju två remselar. Jag vet inte, rockaren har jag ju remsel, men den kör jag ju sällan med nu då. Mm. Det är ju mest bilkort träning. Förr körde jag mycket rockar och sådär. Men det är ju jäkligt skönt med quick hitch. Ja, det går ju. Om man inte, det är ju en stor investering i början, men nu har det gått så många år så att nu har jag nästan alla quick hitch. Ja. Det är ju bra. Ja. Och här är ju en sak som gör att Alice fungerar bra som hans gaffel. Ja. Så hon hade ju problem med det när hon kom. Sa de om hon får slå med svansen. Det gör jag nu, kör jag utan hans gaffel så slår hon med svansen nu också. Liksom av gammal vana bara. Har jag den här på så. Det gör hon inte så mycket. Nej. Och så laddar du ut. Ja, hon är alltid lite spänd så här, men hon brukar ju stå skaka ofta i gången hemma. Ja. Men när det är på Bergsås tävling så är det bättre. Det är ju en sån där nerv. Hästar som den här som har varit lite problem med psyket är ju liksom. Det är ju svårt att få bort alla grejer, men ja. Det viktigaste är att de fungerar i verksamheten. Och att man inte håller på att försöka ändra dem och forma dem till att vara på något sätt som de inte är. Ja, precis. Det är väl det som jag tycker jag är bra på, att de får fortfarande vara som de är då, men de ska ju ändå fungera. Jag vill, precis som i verkligheten så följer jag ofta liksom enklast möjliga för att de inte ska ställa till bekymmer. Ja. Bråka. Det är inget roligt att bråka med hästar, man vill att de ska ha sig och acceptera det man gör. Ja, men så är det. Så är det. Som sagt, hon var ju väldigt skenbenägen nästan i början. Kommer du ihåg det, Kenneth? Ja. Det finns lite hemma. Han hade fått liv också. Ja. Han som var ju som en diskdrasa på han. Han kom. Ja. Så nu är det lite bökigare. Nu vill han ju hålla mot på det. Ja. Och jävlas med Kendall. Så han har öarna framåt. Ändå ska han hålla på och jävlas. Ja. Det är bara för att han vill visa att han har varit mycket bättre självförtroende nu än han hade förut. Vad fick ni med? Ja. Nej, liksom. Men det är det. Är man lugn och snäll och harmonisk med hästarna så blir de ju snäll tillbaka. Så är det. Ja. Då vet de ju att hos mig får de ingen smäll i onödan liksom. Nej. Utan man är ju snäll med dem hela tiden och då efter ett tag, och även hur de än är, så om man är snäll med dem så fortsätter de ju vara snäll. Ja. Och då blir de snälla till slut.
Att man ska ha ganska bra tålamod. Ja, men så är det ju. Det fick jag ju lära mig av Hans-Erik Skoglund en gång i tiden när han stod och skulle sela på en häst. Han höll på en halvtimme och bara slog och slog när han skulle på svanskaffen. Ja. Eller svanskappan var det bara då. Men han bara lät hon här hålla sig. Jag sa, men för att orka så här. Ja, men jag har ju hållit på med det så länge så. Och jag provar alla metoder och våld löser aldrig någonting så. Och så är det. Det är ju förtroende bara med hästarna. Det är där han har. Ja. Hej. Hej på dig. Ja, det är det som... Nu ska vi se. Fan. Jag menar så här som jag gör nu, men här gör man inte med så många hästar. Nej, ja, verkligen inte. Det här var en häst som var så jävla stressad när hon kom, så hon stod bara och skakade hela tiden. Ja. Och bara och räknades ut därifrån i början. Men kan man bara ta det lugnt och fint med dem så hoppas man att de ska rätta till sig sen då. Ja. Och nu har jag den här jordbländan där jag får bromsa lite grann. Jag har ju den där i värmningar och så tar jag bort den till lopp. Ja. Och ibland kör jag utan dem, men sitter han på så får han vara då. Och lugna ner hon lite grann då. Hon är inte rädd för någonting på marken som man brukar använda den för att få dem. Utan det mesta att de ska bromsa upp lite grann och inte ge sig iväg med hon. Ja, men det är skönt att man hittar någonting som funkar. Ja, så är det inte alla gånger det heller, men det ska vara hela så. Och det är klart, det är ju som det är, som håller man på med massvis med hästar så lär man sig lösningen fortare. Men ja. Har man lite hästar som en annan har haft genom åren och bara hela tiden då, så är det ju, är de bara att sela på att köra, då är det ju lättare. Mm. Men man får ju tröla med dem, så de som jag köper oftast. Mm. Men det här är väl kanske det bästa köp jag har gjort än så länge, om inte det där blir ännu bättre. Men han hade ju mindre problem kan man säga. Ja. Han var ju starkt klar. De ställer sig liksom så att de... Ja. Det är som en gammal ordsvensk liksom, när man är på grejerna. Det är lite... Nu skakar man lite, ser jag här. Ja, jag ser det. Så det gör man liksom alltid. Men inte när man får dra, det är ungefär som man inte vet lite riktigt på vad som ska hända. Nej. Man gör det inte när man vill sela på... Inte på bergsåker liksom. Nej. Och på morgonen lika när hon ska ut i hagen när ställer hon i gången, så det är ju någonting som hon inte tycker liksom är riktigt harmoniskt och bra just mm. där. Fast nu slutade hon när hon fick på sig grejen. Ja. Eller vagn. Det är bara ibland när hon liksom funderar på det här, men hon är ju otroligt snäll så här. Man kan ju inte tro att det är den här som har skenar på bergsåker liksom. Man... Nej. Nu gjorde början. Men det är en otroligt snäll häst i grunden nu. Nu står ju hon så här själv. Ja. Tills vi får ut. Helt lös. Ja, det är skönt. Ja, det är inte så många hästar jag har kunnat ha haft så här. Nej. Och så jag har ju inga skydd, för hon fick lite kläm. Problem med det är så mycket sand och grejer där vi tränar, så hon går ju inte på sig någonstans. Så att... Nej. Jag har ju inga gamascher på henne, men Livi däremot, han är ju så vind och sne. Han har ju... Hasvinkeln är ju... Den är ju lite för grund. Ja. Man vill ju helst ha dem så här liksom. Och så ser den här ju vind fram och så slår sig över ett knä. Ja. Då har vi ju löst med en öppen tå då på ena. Men han får ju slå sig lite grann då. Men i loppet är han ju bara hotad, då slår han sig mindre med i fria. Ja.
Sen har han ju lite, han har lite muskelproblem och lite i ryggen. Det var ju ganska mycket Kenneth i början. Ja, det var väldigt mycket. Du har ju fått... Inget höll och inget tillit till folk här. Nej. Ja, det blir ju så när man inte håller på med dem så mycket. Här blir det ju annat, här är vi liksom... Ja, det ser man ju på. Närheten blir ju liksom annorlunda när man har ett litet stall. Så är det. Det är så långt ifrån fabriksverksamhet som... Det bara går. Ja. Men de är ju... Och vanligtvis när de så brukar jag mocka lite grann hur de är skännet sel eftersom han har mer grejer på liv. Ja. Nu hade jag ju följt med hö i kärran. Jag får väl vänta till sen. Lite senare. Annars har jag kunnat gjort det. Men jag tänkte jag skulle fortsätta filma. Ja, det är bra. Det är mer värt det än mockning. Ja. Lite bom med rörna, det behövs inte heller alltid. Men det är bra till sen om man kör lopp då, så kan man ju rycka ur dem. Då blir man ju mer ivrig. Ja. Det är samma som med helstängt. Om man kör hemma med helstängt då får man ingen effekt i lika värmning. Jag värmer ju alltid med öppet överlag alla hästar. Ja. Oberoende vad de ska ha sen när de startar. Så att då får man ju effekten i loppet mer. Även om de måste ha helstängt i loppet så spelar det inte så stor roll när man värmer dem. Då kan man ju värma dem öppet i alla fall. Ja. Då får ju en annan effekt sen. Stod ju så du kom förbi med bilen. Jag måste gå och titta. Ja. Eller har jag ställt mig vägen? Ja, jag tror det är lite trångt. Ställer bredvid Kenneth så länge. Ja. Men då går jag och flyttar bilen så kommer jag in så börjar jag med. Ja då. Ja, måste ju flytta på bilen. Ja, jag fixar det. Ja, men då åker jag dit bort. Ja, jag väntar där på er.